Hej! Idag tänkte jag visa upp vår senaste produkt, Huawei Q2 Pro. Om du har en större bostad kan din wifi-signal ibland försvagas och bli långsam genom väggarna i ditt hem. För att få en bättre wifi-upplevelse behöver du ibland mer än bara en router för att få full täckning vart du än befinner dig i din bostad. Den här routern är väldigt enkel att installera och du får lätt igång ditt wifi på cirka 10 minuter. I boxen finner du tre routrar. En kommer att agera som bas och de andra två kommer att agera som satelliter. Du får också en strömsladd samt en internetkabel. Du kommer igång genom att ladda ner appen Smart Home. Där ställer du in ditt wifi-namn och lösenord. Så känner du att du behöver ett bättre wifi i ditt hem? Kolla då in Q2 Pro i din närmsta Elgiganten, NetOnNet eller MediaMarkt butik eller online. Vi ses!